i helvete klippe gräs på nyårsafton? Ja, det är säkert bara en moped. Nej, det är ju trädgården. Det är Torsten. Du. Torsten? Kom. Han köper gräsklipp. Herregud, vad flugit i honom? Gå och hämta kameran. Nej. Jo, för fan. Skynda dig då. Vad är det som har hänt? Det är det. Det kan hämta när vi tar det. Han kör ju snön. Herregud, vad gör han? Du är Torsten. Va? Är han full eller? Full? Han är inte full. Han är väldigt upprörd. Nej, men jag måste stoppa honom. Han väcker alla. Torsten! Vad gör du? Kom, Torsten. Nu går vi in. Kom nu.